Årets bok, Tour de France av den franske sportjournalisten och kulturjournalisten Joakim Jakobsen. Årets bästa är ju den enda jag faktiskt har sett på bio förutom Flygplanet 2. Det är Mockingjay, Hunger Games sista delen. Nej, näst sista delen. Så jag väntar med spänning på fortsättning. Ska du läsa en bok i år så ska du läsa Beyoncés självbiografi. Där har vi the shit liksom. Bästa filmen i år tycker jag är senaste X-Men, Days of Future Past. Tyckte den var jättespännande och jag är svag för superhjältefilmer. Ja, okej. Okay. Vilken ska det vara då? Det kan ju vara Sjunde inseglet, Ingmar Bergman. Allt är bra. Beckomberga av Sara Stridsberg. Årets bästa bok, Antonio Lobo Antunes, portugis författare, och hans roman De Frodda.